Ja, men det var det verkligen. Det var, ja, vad ska man säga, det var fräckt att se från sidan, Rickard. Ja, det har varit ett rivigt lopp, absolut. Börja med inledningen då, och när ni fightade som täten. Ja, han har ju försökt bjuda upp oss till dans här flera veckor nu, men det är ingen som vill dansa. Så att, först ut var jag då, och det gick ju bra den gången. Och grunden till att du vill vara med där och fightas och dansa är ju att du har en bra häst, misstänker jag. Precis, det måste ha en bra häst. Och sen var ju ledningen väldigt avgörande, tyckte jag, i det läget. Och, han var faktiskt väldigt snabb ut, Alessandro, för att starta. Jag hade, tycker jag, fick en mycket bättre start än honom. Men i och med att jag släppte ner sexan framför mig, som jag visste skulle vara en som ville släppa till mig, så han hade för farten i smyg där och försökte överrumpla mig. Så det var ett snyggt drag av honom, och han hade lyckats med det. Men som tur är så hade jag med hästen också. Jag menar det. Sen flyttar vi fram då till en 500-600 meter kvar. Då var Jorma framme och förbi nästan genom slutsvängen. Ja, alltså Edelweiss styrka är väl också att han tar det väldigt lugnt i loppen, och han hetsar inte upp sig även om han har kört rejält för att komma till ledningen. Så att han var väl inte riktigt med på att det skulle bli en kör. Han tyckte att det var för tidigt. Men i och med att Björn kom där så ville väl Jorma försvara sin position. Och man kan lätt lura sig, tror jag, på min häst att han ser slagen ut fast han har mycket kvar. Häftig häst då? Ja, det är en fantastiskt fin häst. Så att jag tycker att han, som sagt, därefter när vintern också kommit tillbaka och gjort två så fina lopp på en gång. Så att det båda har gått inför året. Stort grattis. Stort tack. Så vill vi ju höra vad Stefan har att säga också. Han var ju gästade oss i Solvalla TV. Stefan, du har väntat länge på att lopp 10 skulle komma, och det var väl värt väntan, va? Ja, det var det verkligen. Berätta hur du ser på den här insatsen som Edelweiss står för. Ja, idag fick han jobba för segern, kan man säga. Men hur imponerad är du då? Ja, det är jag väl nästan varje gång, för jag tycker han ser så liten och enkel ut jämfört med de andra, men han har väldigt bra huvud. Vi pratade om din gamla Cobra Case här tidigare, men du sa att det här är ännu bättre. Ja, nu vet vi det. Hur hårt ska du spänna bågen den här säsongen då? Jag brukar bara ta ett lopp i taget. Jag måste se så att han står på alla fyra imorgon först och främst. Men vi står det här att uppleva? Ja, det var kul. Stort grattis. Tack så mycket.